Så vi binda en rackelhane. Börja med att fästa upp intråden. Sådär. Gå fram ett par millimeter. Dra ut så använder vi lite sån här dubbingklister. Och bra med bivax också. Och sen så tar vi polypropylengarn som vi har klippt i ungefär 2 cm långa bitar. Och så har vi blandat ihop det så att vi får det som en dubbing. Så tar vi några sådana strån här. Och dubbar på. Kroppen. Gärna in toppen lite, eller början på dubbingen lite, sen så får det gärna vara lite fluffig därutöver. Så där börjar vi här. Får den att fästa upp. Så där. Och så går vi strax bakom. Och så nu kan vi börja arbeta framåt och få till en kropp här. Och gärna mer hjälp till med fingret. Fibrerna läggs som man vill. Så där, vi ska ha lite till. Lite längre ska den vara. Så. Får du vara på lite till. Så där är kanske några något varv till vill jag nog ha. Så där. Nu har vi fått en lite lätt lurvig kropp här då. Så. Fluffig, det tycker jag om att ha på dem. Nu tar vi lite polygon. Och så tar vi och binder in det. Här ser du, nu har det varit ett väck här. Så jag tar och lägger det väcket. Det vill jag ju klippa bort här. Se till så att jag får tillräckligt mycket vinge. Det har jag där. Då har jag tillräckligt mycket för att vika tillbaka där sen också. Så att det blir fint. Så tar vi och lägger fast den här ett par varv. Försiktigt här. Så går jag ett par var framåt. Så. Då är den ena vingen klar. Den andra. Då tar jag helt enkelt det här polygonet. Så viker jag tillbaka det. Och så lägger jag det på andra sidan kroppen här. Och då kan jag ta och försiktigt. Binda tillbaka över här. Så kommer vi bak. Lagom bak. Och ser ni. Nu börjar de ställa sig lite mer ut åt sidan. Då är det rätt så lagomt. Och dra något varv till bara. Så där. Så brukar jag gå fram här precis och se till att jämna till övergången lite med lite bindtråd. Så det blir en sån knöl. Det underlättar sen när man ska dubba den sista biten. Sen tar vi båda två här, tar bak dem. Och så strax bakom. Där tar vi och klipper av dem. Så har vi vingen klar. Och allt sånt där rens, det lägger man ju i en hög för sig och så river man in det i dubbingen sen allt eftersom. Så använder man dem. Nu tillbaka ska vi dubba med samma tuff som vi hade där tidigare. En framkropp.
lite i taget. Så går vi tillbaka mot vingen. Och så se till så att den bullar upp fint där. Precis sådär. Så framåt. Sen har lite något varv till där. För att få en fin tapering ner mot huvudet. Ta ett par strån till. Lägger fast det. Sådär. Och så avslutar vi med en whip finish. Jag brukar alltid lägga en extra. Just in case. Vi av den. Nu är det bara att lacka så är den klar.